Ja, då vill vi hälsa från klubbens presschefsroll här. Hjärtligt välkomna till denna presskonferens, är det inte riktigt, men det är en träff med supportrar arrangerad utav head coach själv i samarbete med HiB Ultras. Så att ni ska känna hjärtligt välkomna hit och hoppas att ni har laddat frågebatteriet. Så är det väl bara att vi kör igång, tänker jag. Och vi har ingen mick idag, utan det är bara att egentligen ta befälet. Vi jobbar efter god ton och så får vi helt enkelt ta det därifrån. Och så tänker jag att head coach bara kan inleda och säga ett par ord här innan vi sätter igång. Absolut. Till att börja med, tack till er. Känner välkomna hit. Det ska bli väldigt intressant och viktigt, tror jag, i jag ska inte säga tuffa tider, men i tider där vi bottas lite med en identitet och vilka vi egentligen är, så tycker jag att det är bra att vi har en sån här träff med er och hoppas att vi får någonting vettigt ut av det. Så att det är bara att sätta igång. Alltså Max av i staden gör det väl i viss mån så att den grönvita sidan är lite mer ledsen än vanligt, såklart. Men det är, jag tycker att truppen har hanterat det förhållandevis väl. Det är ändå en ung grupp som förvisso jobbat ihop väldigt länge på lägre nivå eller yngre nivå, men jag tycker att de har hanterat det hela väldigt bra. Men det här med vinnarkultur, jag antar att det kommer komma mycket frågor om det gällande våra vinnarkultur, och vi kommer väl ta det och beta av det lite efterhand. Men det handlar ju om någonting som måste byggas upp, och ju fler tillfällen man förlorar, desto dels längre ifrån och närmare kommer man en seger. Men det handlar ju också om att man måste lära sig att vinna, och när vi väl lär oss att vinna så är jag helt övertygad om att vi kommer göra det ganska så kraftig fart därefter. Men det är klart att det märks genom truppen, jag ska inte ljuga gällande det. Men jag tycker stämningen är anständig, måste jag säga, efter förutsättningarna. Vad gäller Andrew Robertson så har vi inte tittat på honom överhuvudtaget. Han är inte aktuell för vårt lag. Ja, bra fråga. Men alltså det, jag förstår frågan utefter om man tittar på åldersstrukturen. Om det hade varit ett vanligt lag, alltså ett lag som hade byggts på lite annorlunda sätt än vad vi har byggt vårat lag, att man ser en medelålder på 18 eller 13 eller vad vi nu har, att man kan göra slutsatsen att det inte finns några ledare. Det är ett naturligt tankesätt när man bara tittar på truppen utifrån det. Men just i dagsläget när vi tittar på våran trupp, så handlar det ju mer om att de har ju spelat ihop långt mycket mer än vad ett normalt A-lag har gjort. De här killarna är inte rädda för att säga till varandra, de är inte rädda för att skrika på varandra, skälla på varandra. Och vi har väldigt många kaptener i vårat lag, så jag ser inte det som ett stort problem. Det hade varit det i ett annat lag som var byggt på ett annat sätt. Men så som vi har byggt vårat lag, så har vi spelare som tar tag i saker och ting. Vi har McCoy som tar tag i saker, Duncan har ledaregenskaper där bak. Vi har Weir, Smith. Han är ju inte jättekarismatisk utåt, jag vet det, men han har ledaregenskaper på plan. Han lägger allt av sitt ledarmässiga krut på plan och inte vid sidan av. McCann också ledartyp. Så att det finns mycket. Samson, som man kanske inte tror är en ledare, men han har vi också. Så nej, ledarprofiler finns i laget, det är inget snack om den saken. Nej, alltså ja, men just kaptensrollen där, den, vi har ju haft Caldwell som kapten, men han, jag kommer att ändra på det av anledningar som är att vi har en ledare som jag anser är min högra arm ute på plan på ett sätt som ingen annan kan vara, och det är Cormac McCoy, som är ett kaptensämne. Han har varit kapten hela livet egentligen. Han har till och med fått assistera McPeak i Nordirlands landslag som kapten. Så att han är gjuten som kaptensämne, och jag är helt övertygad om att han är rätt man för det.
Så att han kommer ta över som kapten. Vad gäller ledargestalter så tyckte jag svarade på det här precis nyss. Den är lite mer relevant kan jag tycka, just det där med att ha förebilder i laget, för att det kan eventuellt bli lite, jag ska inte säga bekvämt, men att de känner varandra för väl, att det inte finns de där som ställer kraven på ett nytt sätt, utan att man kanske behöver förnyelse från spelare som har varit med länge. Det kan jag absolut köpa, men vi har valt att bygga laget på det sättet, jag i samarbete med styrelsen som tog initiativet till att vi skulle bygga laget på det här sättet från början, och det är det vi förhåller oss till. Men jag förstår tanken kring att det skulle kunna finnas en problematik kring det, absolut. Ja, det är en ganska vattentät plan, och det är att vinna matcher och titlar. Men alltså, jag är helt övertygad om att den dagen vi får första segern, om den kommer inför kommande, eller under kommande säsong, eller vad det nu än må vara, någon form utav och framgången åt Europaspel eller någonting liknande, så kommer det bli bättre humör både inom klubben och i supporterdel. Så att det handlar om hur mycket vi vinner. Eller vad vi vinner. Ja, det är definitivt fake news att vi förhandlar med honom. Det vet jag inte vad du har läst eller var det kommer ifrån. Det gör vi definitivt inte. Vi har ingen förhandling med Snodgrass. Däremot så har vi pratat med honom. Det är ingen hemlighet att jag gärna vill ha honom i en framtida roll som assisterande, för att han är en rolig prick, och vi behöver en rolig prick som assisterande. Men huruvida han blir aktuell som spelare, det skulle jag gissa blir om inte den närmsta framtiden i alla fall. Ja, det tror jag absolut, för att kvaliteten är så pass hög och de gör så pass stora förbättringar hela tiden, så att jag tror att det kommer att fungera. Och det där med nervositet, absolut, jag fattar aspekten också, särskilt när det har gått som det har gått de senaste åren i viktiga lägen, absolut. Men vi har en tillit och en tro på våra spelare att de kommer kunna hantera den här typen av situationer, och just cupfinalerna. Det är ingen hemlighet att det inte har varit vår grej hittills, så vi hoppas att det kommer vara det framöver. Men ja, det är mycket frågor om samma sak här, känner. Det är mycket upprepningar. Men ja, konkreta svaret på frågan, ja, jag tror att vi kommer att kunna ha eller vi kommer kunna skaffa oss den erfarenheten. Jag älskar våra supportrar. Jag älskar vår virtuella ultrasgruppering som har gjort extremt mycket, framförallt på tifofronten. Mycket fina virtuella tifon och härlig virtuell stämning. Så att, fantastiskt, måste jag säga, på alla sätt och vis. Vad gäller det som händer vid sidan av och utanför arenor i samband med cupfinaler och dylikt, det lägger inte jag mig i. Vi från klubben tar ju avstånd från allting. Men reella handlingar från klubbens sida, det får styrelsen stå för. Det har inte jag med att göra. Jag tränar A-laget och inget annat. Skotsk supporterkultur är ju speciell med tanke på att det är så himla gamla klubbar. Men det överlag tycker jag det är väldigt, väldigt hög lägsta nivå och hög högsta nivå. Men den är ju också speciell i många gamla arenor och oerhört mycket aura av att supporta sitt lag på ett väldigt högljutt sätt, vilket är mycket, mycket kul. Så att, jag tycker den håller skyhög kvalitet och det är kul att få vara en del av det. Ja, alltså, vad gäller den biten när det gäller landslaget, så kan jag väl säga så mycket att mitt mål sedan jag tog över Highburnen har varit hela tiden att jag ska ta över landslaget också, skotska landslaget. Det har inte blivit så än, och det förstår jag att jag inte fått frågan. I viss mån förstår jag det kanske inte. Men det är ett uttalat mål från mig. Sen om jag kommer göra det, det är upp till förbundet. Däremot vad gäller att favorisera egenfostrade spelare, så alltså, det kommer bli den diskussionen oavsett.
Men problemet är att låt säga att jag skulle ta över skotska landslaget imorgon, så kommer det finnas 8-10 spelare redan nu som kommer att vara aktuella för en startelva. Låt det gå 5-6 år sen så kommer vi ha en hel trupp som skulle kunna bestå av Hibernian-fostrade spelare. Så jag ser egentligen, vad ska man säga, oavsett vad jag gör i egenskap av förbundskapten för Skottland, så kommer det komma upp diskussioner att jag favoriserar vissa spelare. Sen har jag ju koll på dem på ett annat sätt givetvis, jag har tränat dem med mera, men inte favorisera att jag skulle se mellan fingrarna på om någon har en svacka eller inte håller och ändå ta ut dem. Det skulle inte vara seriöst, och då gör jag inte rätt i min roll som förbundskapten. Det vet jag inte. Det har jag inte funderat över. Jag hoppas att det inte blir så, utan jag hoppas att jag fortsätter träna Hibernian, men allsvenskan känns långt bort i detta nu för min del, i mitt fokus. Jag känner att jag gör ett jobb i Hibernian som jag vill fortsätta i många år till. Så att, i dagsläget ingenting jag funderar på. Nej, alltså det är ju den, vad säger man, hittar jag inte ordet, men det är systemet man har valt i Hibernian, den vägen man har valt, att man ska satsa på unga egenfostrade spelare, och de är ju från Hibernian, eller från Edinburgh från början, och så har de ju då påbo från andra länder, varför de väljer de landslagen. Så det kommer inte ske någon scouting i Portugal, utan det kommer bli egenfostrade spelare, för att de har en, eller de, men akademin har en, klubben har en akademi som är så pass välskött under så många år, och det är därför man har kunnat fostra de spelarna. Ryan Sampson har ju spelat i akademin sedan han var 5 år. Den kom liksom, man kom till Skottland 2001 tror jag, när han var 5 år, samma med Ryan då. Så att det är ju egenfostrade spelare hela vägen. Så att, nej, vi kommer inte, vad jag förstår det som i alla fall, scouta i Portugal eller någon annanstans. Ja du, det vet jag inte. Jag sköter inte den biten i klubben, det finns många andra som gör det mycket bättre. Men ja, det hade väl varit roligt för, ja, dels för er, men även för alla andra supportrar vi har. Men det är ingenting jag vet något om, så jag väljer att inte kommentera det. Livet? Ja, anständigt. Nej, men det är ju mycket fokus på jobbet och laget och fotbollen i allmänhet, så att livet funkar bra tycker jag. Men mycket fokus, för mycket såklart, läggs ju på det här laget, och det har inte blivit så mycket utöver det egentligen, men jag trivs jättebra just nu, så att det är ingenting att klaga på. Du, jag läste det också. Det där förstår jag inte riktigt var det kommer ifrån. Det var ju problem efter cupfinalen här. Han var ute i Glasgow, och det var ingen rolig historia att beta av det dagen efter ytterligare en finalförlust, det kan jag väl säga. Sen vill jag bara dementera alla rykten om att han skulle varit ute och festat. Han var ute och tog ett par glas med några polare. Vad glasen i fråga innehöll vet inte jag, men vi kan väl anta. Han var inte ute och krökade, han var inte ute och var glad, utan han var ute och träffade vänner till honom som han sällan träffar, eftersom att han är fotbollsproff. Så han är en ung kille, vi kommer inte att tvinga unga spelare, egenfostrade spelare, att bli maskiner, utan de ska få ha kul. Sen var det här ett väldigt dåligt tillfälle för Cormac. Att han däremot skulle vara på väg bort, det finns inte på kartan. Det finns ett intresse för honom som det finns för många spelare, framförallt kanske för Cormac, eftersom att han är väldigt, ja, det är en udda figur i dagens fotboll, sett i hans attityd. Att han är en Vinnie Jones 2.0, fast också en duktig fotbollsspelare. Men det gör att han är ett väldigt hett byte för många klubbar. Att han skulle
vilja lämna är felaktigt. Det finns inte på kartan. Cormac kommer att spela med oss framöver. Sen vad som händer om en lång framtid, det vet vi inte. Men han vill inte lämna klubben, utan det där har... ja, det blev en höna av en fjärde, kan man säga. Ja du, det har ju varit många som har gjort sig lustiga på det och kallat oss för dagis och allt möjligt. Men du vet mycket väl som jag, Janne, att den dagen vi når framgång så kommer de flesta vara väldigt arga över att de inte fick tillhöra gosskören när den var i sin linda. Så vad andra lag kallar oss eller vad vi kallas i allmänhet, det bryr jag mig inte ett skit om faktiskt. Ja, det är klart, det var väl inte skitkul så att läsa det, även om alltså jag vet, det Kona var eller är en duktig spelare, lite hamnade lite i facket kring spelare vi redan har. Vi har egentligen två positioner där det är väldigt välbelagt, och det är offensiva småspelare och det är sittande eller centrala mittfältare. Och han var ju en anfallare, liten anfallare, precis som McKay, precis som Samson. Ja, i viss mån Jonathan Kavanaugh. Så att vi har den typen av spelare. Vi har Ross Boyle också som spelare på en ytterkant. Så han tog inte plats. Han hade inte platsat och tagit en tröja. Så att vad han vill säga när han inte platsar i ett lag där jag gör en objektiv bedömning, det har jag ingenting att svara på egentligen. Men den är svår. Den är svår. Vi sa ju det här i taktikavsnittet att vi jobbar ju med Kavanaugh och McCoy som sittande och Clark framför där. Och så har vi ju, i och med att Boyle inte är den snabbaste, så kan han ju kliva in och spela centralt. Enya kan spela centralt. Vi kan få mer om lite. Thomas har vi där såklart. Vi har Ferry på G, vi har Miller på G om inte vi gör oss av med honom. Så att det är ett lyxproblem i viss mån, men det är också ett jävligt jobbigt problem, för det är fruktansvärt bra spelare vi kommer ställa över. Och det är jobbigt. Just nu har vi en tydlig hierarki och det kommer vi ha framöver också, men det är för bra spelare som ställs över är min känsla just nu, så den är jobbig. Vad gäller landslag, förutom Skottland, så har jag också varit tydlig där att det gäller Nordirland och Irland ifall det inte blir Skottland. Sen om det kommer frågor därifrån fortsatt, om jag fortfarande är aktuell för det innan jag fått frågan av Skottland och det närmar sig EM 2022 eller VM 2022, så får vi ta det där, tycker jag. Nej, det skulle jag inte göra. Det är väl referenser och slutsatser som måste dras om man har ett så här pass tydligt track record som jag har som huvudtränare för Hibernian. Men för svensk, jag vet inte, jag tror inte det har någon betydelse hur svensk eller osvensk jag är i mitt ledarskap, utan det handlar om hur jag hanterar de här enstaka individerna i det här specifika laget. Och än så länge har vi gjort en tydlig förbättring mot vad jag, eller mot vad klubben var när jag tog över, och jag tror att vi kommer att fortsätta förbättras med tiden. Så nej, att det skulle vara för svensk, det köper jag väl inte riktigt. Jättebra. Den är jättebra på alla sätt och vis. Den var bra redan innan, men det är klart att ju fler virtuella som hejar, desto högre virtuellt decibelantal blir det ju. Så det är jättebra stämning och det är kul att vi har blivit så stora, och jag hoppas att vi kan bli ännu fler. Det är bara att skriva till polare och familjemedlemmar och andra roliga människor att haka på det här tåget, för vi har långt kvar förhoppningsvis. Därför att det är ett
lag där jag känner att jag inte kommer att bli utmanad på samma sätt som jag blir här. Det är ett lag som är favoriter, det är ett lag som bygger sitt lag på färdiga spelare och har ett helt annat försprång än vad något annat lag i någon liga har. Så att det var inga konstigheter egentligen. Jag hade inte tyckt det varit så inspirerande att träna dem, och det känns betydligt mer inspirerande att träna ett Hibernia med, vad ska man säga, sämre track record, men med lite mindre närvaro på de stora scenerna. Det är frustrerande. Det är det. Det har det varit varenda gång. Men jag tyckte nog det var bäst senast faktiskt, när vi var så långt ifrån. Det var nästan värre. För det kändes som ett tillbaka steg gentemot förra gången. Motivera spelarna inför kuppen tror jag inte kommer vara några problem. Jag ser inte det som något hinder, bara för att vi har förlorat rätt mycket på målsnöret. Utan jag tror att spelarna kommer komma supermotiverade. Och vi får inte glömma heller att när det är så unga spelare, de blir ju ett år bättre. När vi vet också vilken potential de har, så blir de ju automatiskt, eller automatiskt, men de blir ju ofta bättre. Och ju mer erfarenhet de bygger på, desto troligare är det att vi vinner. Desto mer vi vinner, desto troligare är det att vi kommer vinna ännu mer. Och desto troligare är det att vi kan bli ett storlag i framtiden. Så att jag är inte orolig för någon motivationsproblematik i cupen och inte i ligan heller. Jo, det ska jag villigt erkänna, att det finns inte en stress, men om vi inte skulle få riktigt det resultatet de närmaste åren som vi önskar och som jag tycker att vi bör ha som krav, då är det klart att både Andrew och Cormac och andra spelare, Kieran och Ryan och Weir och alla de där, de har ögon på sig från hela Europa. Och det är inget att hymla med, att det vill vi inte. Och vi är inte en stor klubb ur den aspekten att vi kan locka dem med att traditionen talar sitt tydliga språk, att här vinner du titlar, utan vi måste skapa den traditionen, och det måste vi göra snabbt. Annars kan vi få stora problem med dem, att behålla dem. Men ja, just nu så känns det ganska tryggt för den närmsta tiden, men man vet ju aldrig vad som händer. Det är ju en konkurrenssituation också, och jag menar, unga killar säger att de blir petade under en längre period och kanske tycker att de får ett erbjudande från en bättre klubb. Det är klart att det kommer komma sådana situationer. Nej, det gör jag inte. Ja, nej, det kommer det inte göra. Det kan jag säga. Vi har utfyllnadsspelare på G in. Vi har framförallt en som vi har kikat mycket på. Där kan jag väl avslöja redan nu att det är en spelare som jag inte är nöjd med. Det är en spelare där styrelsen kommer att plocka in. Eller de tog kontakt med spelaren och spelarens agent utan min vetskap, och det tyckte jag inte om. Där känner jag mig lite motarbetad, och jag hoppas att det inte kommer upprepas, och vi får se vad det är för spelare, om han kanske kan förändra mitt tankesätt lite grann. Men vi kommer inte värva stjärnspelare. Ja, alltså vad de kommer ifrån eller inte, det är som sagt, jag bryr mig inte om det. Det handlar om att de är fostrade i våran akademi som rankas som världens bästa sedan den startade 2001. Under den femårsperioden fram till 06 så rankades den som världens bästa. Ungdomslagen vinner allting hela tiden. De fortsätter göra det. Vi har jätteduktiga spelare i akademin just nu som kommer att lyftas upp när de är redo för det. Så jag är helt övertygad om att det var därför jag hoppade på det här också från första början, för att jag har en tro på att vi ska kunna utveckla de här talangerna till en sån nivå att vi kommer att kunna hota de allra bästa. Det är det som är mitt mål, och det är klubbens mål med den vägen vi har valt, och jag är helt övertygad om att den är rimlig. Sen får vi se om det blir så, men det är så jag ser på det.
alltså det är väl en blandning, eller jag är ansvarig för det, men det beror ju också på vilka spelare som finns att lyfta upp, eftersom att vi har valt den vägen. Hade vi fått värva spelare så hade det varit enklare såklart. Det hade varit så, okej, vi plockar två vänsterbackar, så och så, och så kör vi på det. Och så behöver vi en bra rutinerad målvakt, ja men då plockar vi en. Men det, vi jobbar inte så. Och det är därför vi har valt, eller det är därför vi också är speciella och har en påbörjad identitet som vi vill bygga. Och då är det svårare att bygga truppen. Men vi jobbar med att kanske skola om en spelare. Vi har en spelare i ungdomslaget nu som är mittback, men vänsterfotad har vi prövat ute till vänster, och han verkar trivas med det, han är 15. Så att vi jobbar på den, och vi har några stycken på gång. Inte på den kvaliteten som kanske våra övriga backar har den potentialen, men det finns spelare på G, och det finns även andra positioner som behöver fyllas ut. Han är inte spikad som kapten, utan jag nämnde väl det tidigare här, att McCoy kommer att ta över som kapten. Sen vice kapten och sådär, det har vi egentligen inte tagit, utan vi har som jag sa, vi har kaptensämnen, vi har McCoy, vi har Ryan Samson, och vi har Caldwell, Kavanaugh i viss mån, McCann definitivt, Duncan, Weir, Smith kan absolut vara det. Så att, det där med kaptens roll är inga problem alls, det är det inte. Alltså, huruvida han vill lämna vet jag inte, men jag tror att han eller så här, vi har haft ett samtal jag och Martin, att han tycker själv att han står lite still, och vi har diskuterat huruvida vi ska kunna göra så att han får till en utveckling där han är just nu, för vi vill behålla Martin, vi tycker att han är tillräckligt bra för att vi ska kunna ha honom som vår främsta defensiva pjäs just nu, och en enorm potential på honom också. Så att det är de diskussionerna som har förts. Sen om han vill lämna, det är ingenting han har sagt till mig, det är ingenting som har framgått till någon i klubben mig veteligen, så att jag hoppas inte det. Jag hoppas vi får behålla honom, för där har vi ju som sagt också inte bara problem om han skulle dra att vi tappar kvalitet, utan då tappar vi både kvalitet och utfyllnad, eftersom vi inte är så många där. Så men vad jag vet så nej, han är inte på väg någonstans. Ja, inte alla va. Vi har Jake Ryan, 198 cm, och jättesnabb och jättestark och smidig. Vi har Dean Thomas, vi har McCoyd, vi har även om han inte är så stor, så McCabe har en extrem grundfysik. Samson är rätt välbyggd för att vara så kort. Vi har Kieran, extremt bra fysvärden på honom. Så att, nej, det är inte så att alla har dålig fysik, det vill jag bara säga direkt, att det stämmer inte. Men det du syftar på, att vi ska scouta mer fysiska spelare, ja, det har vi redan tänkt på, det har vi börjat göra. Så att det stämmer, och det är en bra reflektion som du har där. Men alla spelare har inte dålig fysik. Vad jag känner för Celtic? Ja, det är en väldigt anrik och framgångsrik klubb. I viss mån mycket gemensamt med oss, förutom att vi inte vunnit lika mycket. Men när det gäller hur klubbarna bildades och färger och annat sånt. Men Celtic överlag är välskött. Det är väl ingen favoritklubb sett i de senaste åren såklart. Men jag har stor respekt för dem, och jag gillar att de spelar i vår liga. Ja, det handlade väl också, som vi var inne på, med gosskör och dagis och förskola och ja, allt sånt där, att det är inget som rör mig i ryggen, utan jag noterar det, och förhoppningsvis så kan vi väl bevisa för dem att det kanske finns en anledning till att vi har gjort på det här sättet, och att det kommer att bli förbättringar i laget. Så ingenting kan jag väl ärligt säga att jag reflekterar kring det.
därför att vi återigen har valt den här vägen. Styrelsen ville ha den här vägen när jag anslöt 2012. Innan jag hade fått frågan så hade styrelsen tagit ett beslut att nu ska vi göra slag i saken. Vi har gett akademin 10-11 säsonger nu. Nu ska vi göra någonting utav det. Vi har några 16-åringar som är på G. Vi har ännu bättre spelare, eller fler spelare som är jättebra under. Vi har en hel akademi med spelare att kunna lyfta upp i A-laget. Vad vill vi skaffa oss för USP? Jo, vi vill göra den här grejen. Vi vill göra en Athletic Bilbao till exempel. Så det är den vägen som har valts. Så att det, alltså, jag förstår också lockelsen av att stärka startelvan med de pengarna som finns, men då tappar vi i viss mån den identitet vi är på väg att bygga upp, vilket gjorde att jag hoppade på uppdraget från första början, vilket gör att vi har blivit ganska populära just nu. Och därför är det den vägen vi har valt, för vi tror att det kommer löna så mycket i framtiden än om vi skulle ta in, säg, en etablerad målskytt, en etablerad innermittfältare eller yttermittfältare och en etablerad keeper just nu. Så att det är därför vi har velat bygga det på det sättet. Och när vi, om vi lyckas skapa en vinnarkultur i klubben, så kommer det bli en enorm boost i staden. För det kommer vara the lads of the town. Det kommer vara spelare från Edinburgh bara. Och det kommer finnas man kommer känna igen sig. Publiken kommer känna igen sig i spelarna på ett helt annat sätt än någon annanstans. Därför har vi valt den här vägen och det kommer vi fortsätta med. Du, det ska vi fundera på. Vad tror du själv? Ja, nej, men det, alltså, vi ska till att börja med ta oss dit och göra bra ifrån oss i ett gruppspel. Så att, med tanke på hur det har gått hittills, så att vi tagit väldigt små steg framåt efter att ha tagit ganska stora första säsongen, så tror jag att vi måste in och tjäna på Champions League först, och sen så måste vi in och bekanta oss med hur det är att spela i Europa och kombinera det med ligan och göra det bra i ligan också. Och säg att 2025, om vi ska sätta ett årtal. Det ska man aldrig göra, men nu gjorde jag det oavsett vad. Så nej, men jag säger 2025, för då är våra äldsta spelare idag, de kommer vara 29 då, och så kommer vi ha en fallande skala ner till 24-23 där någonstans. Och det kommer vara ett om vi får bygga det på det sättet vi vill, så kommer det vara ett superlag då. Och jag hoppas vi får det. Nej, men jag tror att vi kommer ha gjort det om vi fortsätter på den här inslagna vägen. Tack ska ni ha, det var trevligt.